Hallå och välkomna till Swedish Linguist YouTube-kanal. Och idag ska jag spela in en liten snabb video för att förklara när man använder T i slutet av adjektiv. För det verkar som att många inte riktigt vet varför. Och först och främst så handlar det förstås om genus. Så alla vet att svenska har 2 genus på alla substantiv och adjektiven beror på det. Till exempel om vi pratar om en snabb bil. Så bil, det är ett n-ord, alltså utrum, och adjektivet ändras inte. Så en snabb bil. Om vi tar ett tåg. Så tåg, det är ett ett-ord, alltså neutrum. Då lägger vi till ett T. Så ett snabbt tåg. Tåget är snabbt. Och om det är plural, alltså om vi pratar om många saker, då lägger vi till ett A. Så snabba tåg, alltså många snabba tåg eller många snabba bilar. Så det är alltså fall 1. När substantivet är i neutrum, alltså när man beskriver ett ord. Några andra exempel. Mitt glas är tomt, eller fönstret är öppet, eller vi har ett stort hus. Och lägg märke till att i stort, R och T, de smälter samman. Så man säger inte stort, utan man säger stort. Så R och T blir till ett tjockt T. Så fall nummer 2, det är när man inte refererar till något specifikt. Så till exempel, det är varmt idag. Så vad är varmt? Inget specifikt, utan det är varmt idag. Så då lägger man till T. För att man säger det är varmt. Eller det är viktigt att studera om du vill lära dig svenska. Så det är viktigt. Du refererar inte till något specifikt. Så du säger det är viktigt. Eller tycker du att det är fint här? Så du refererar inte till något speciellt. Du säger det är fint här. Fall nummer 3. Det är adverb. Och för dig som inte vet vad ett adverb är. Det är något som beskriver hur någonting händer eller hur någonting görs. Alltså man beskriver verb eller andra adjektiv och adverb. Så till exempel trevligt att träffas. Så vi beskriver att träffas. Så trevligt att träffas. Eller jag kom sent idag. Så du beskriver hur du kom, alltså. Så du kom sent. Du kan jämföra med jag var sen idag. Du beskriver dig själv, alltså jag var sen. Men om du beskriver hur du kom, då säger du jag kom sent idag. Eller till exempel, kan du prata långsamt? Så du beskriver hur du pratar. Du pratar långsamt. Och det här är samma som engelskans li. Så speak slowly. Prata långsamt. Det var allt. Det är faktiskt inte så svårt. Det handlar om ifall du beskriver ett ord. Alltså ett ord i neutrum. Du beskriver inte något specifikt. Eller adverb. Det är det. Och
Det finns några ord som inte ändras, till exempel kul och bra. Så det kan man tänka på, men nästan alla adjektiv ändras och man lägger till ett T. Så det kan man också tänka på. Annars, tack för titeln. Jag länkar till min hemsida här nere där ni kan hitta massa andra bra resurser för alla er som lär er svenska. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det gött! Hallå och välkommen till vad heter den?